Bravo, den styr ut från stationen nu. 24-21, korrekt. Driving Encounters by GTBOARD.com. Ja, det är just nu. Crooks still think they can get away, and cops will do anything they can to stop them. It's always interesting, sometimes terrifying, but it's never boring. Get ready, you're about to see what it's really like for Swedish police. So the car we're chasing is actually a hybrid, a Mercedes C300de, with a total system power of 300 horsepower. It does 5.6 seconds, 0 to 100 kilometers per hour. It's a 4-cylinder engine, matched with an electrical engine, and it actually has 700 Newton meters of total power, 302 horsepower total power. Top speed of limited to 50 kilometers per hour. Very impressive. And it's actually chased by the kind of European police favorite car, the Passat estate. With, I believe it has the optic of a regular, 150, 180 horsepower Passat, but it is a 300 horsepower Passat, and it looks like all the horsepowers got to use here, and he was pursuing that car almost up to 250 kilometers per hour, 234 kilometers per hour, which is like 140, 145 miles per hour. And the only thing you can react here, I think the police car driver was driving kind of perfectly. He only had a discussion with the police in charge in the station if the pursuit, if it should be continued or not, and the female officer asked how do you know he is under the influence or taking drugs? Yeah, because he's swearing left and right. He had to reply to those questions at 230 kilometers per hour. So kind of interrogation there at a high-speed pursuit. I think I felt bad for the poor police officer in the car. He should focus just on driving at those speeds and not describe why he was driving in super detail. Anyway, you can see that the driver of the Mercedes C300de is it's not as smooth as the police driver, and you can also see when he brakes fully, so the ABS engages and the rear lights blinks, but strangely enough the rear lights does not blink before the bend. He kind of crashes into the ditch, and then they start blinking and start braking after he flew into a ditch. And I don't know how many times he went around, but yeah, it looks like at least 5 times. But I'm very impressed with the safety of the Mercedes C-Class. For such a small estate car without a roll cage, the guy walked away from that. He got arrested, but no injuries. So that was very impressive. Look at the end for the sentencing, and be sure to subscribe if you like it, and press the thumbs up if you like these kind of videos, and don't miss the collection of many Scandinavian police chases on this channel, and enjoy the clip. Ja, jag har hängt på en bil, Hälla, österut. Ja, han drar. Det går i hög fart mot Enköping.
som inte stannar på väg mot Enköping i 18 då. Kör i mycket hög hastighet. En Mercedes. Vänta. Ja, det är korrekt förföljande. Går i 200 mot Enköping då, stannar inte. Ta läget till om du kan. Regelnummer och position. Kom. Solcellsparken. Merca. Ja, vänta. Ja, korrekt så. Svart Merca. Solcellsparken. Solcellsparken, östergående. Medeltrafikintensitet 200 km i timmen. Ska du sköta över mig på insatssätt? Jag kan inte hoppa över nu. Fortsätter rakt fram mot Enköping i Orresta. Ja, fortsätter rakt fram där i Orresta. Snart i höjd med plastplats Brösvik. Brösvitunneln, östergående, var det där? 75 ja, vi kontakt. Ja, nu. Jag fick hoppa över själv då. Jag passerar Brösvitunneln på väg mot Enköping fortfarande då. Och trafikintensitet just nu är låg. Trafikintensitet låg. Och vi tog i Enköping. Hastighet. Ja, just nu 220 då. 220. Finns det någon patrull i Enköping som kan gå ut med matta eller någonting då? Vi har ropat ut dem och vi ska försöka ta ut dem. Ja, ska säga grov vårdslöshet, trafik. Jag har fått någon sådana. Från 217420, trafiken Uppsala. 217420. Ja,
vi har tagit rygg på det här efterföljandet. Men vi sitter ju i en klumbuss, det är ju beaktat. Så här går det inte undan. Men vi ligger efter ifall det blir någon avåkning framöver här. Så, ja, det är uppfattat. Vi representerar regnumret där. Stämmer, passerar Tillinger nu då, strax i Urlunda. Det var ett rättsläge och om det är efter stoppförsök. Ja, jag har gjort försök. Ja, tillstånd på polismanstecken, grov vårdslöshet. Kan vi misstänka drograttfylleri eller rattfylleri. Vinglar ju till ibland. Hopp. Ja, det är uppfattat som vad är det tid på rattfylleri? Repetera. Vad är det som tyder på rattfylleri på aktuell bilkamp? Vinglig färd. Vinglig färd, det är uppfattat. Kommer vi fram till Urlunda-avfarten. Nej, och 24:45:30, det är ingen ledig bil i Enköping tyvärr. Från 01:30. Vi har tankat ut våra frihetsberövade och styr ut på stationen nu. 24:21. Korrekt. Den har gått av. Han har voltat ut i trafik över körbanorna. På fart mot Västerås. 24:75 var det korrekt, han har voltat.